furste dra sitt svärd hotande och vred. Han förgås, men i mitt hjärtas land ska råda fred. Hon är beständig sen vår jord danades en gång, innan blod flöt, innan fanor flög, hon sjöng sin sång. Och hur överger jag henne? Mitt svar, jag går över gränser, men ändå kvar. Hur kan jag bryta denna band? All världens riken byggs på lösan sand. Jag har inga gränser i min hjärtas land. Glenn Edell! Tack! Glenn Edell och Shirley, du får börja berätta vad du tycker om det där. Oj, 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 oj. Glenn. Är du gift? Ja. Fan. Är jag skojar? Men det är ju du också, Shirley. Jag är inte gift. Jag ska börja med att säga att jag är jätteglad att du valde att göra den här på svenska. För att jag är lite trött på den engelska varianten. För att man har hört många som sjunger den och det är helt fantastiskt. Men att du gör den på svenska och gör den så här bra ikväll när det är skarpt läge. Jag rös på benen. Det var fantastiskt. Det är bra. Nej, inte den här gången. Det fanns ingen kvar. Robert? Det är en sak jag inte begriper här. Och det är fullkomligt obegripligt. Att inte musikalproducenterna står på kö för att städsla dig. Tobbe? Alltså, du har använt varje gång jag har suttit i min egen bil och bältat ut den här låten för mig själv. Och du har aldrig någonsin låtit i närheten av vad du just gjorde. Och du är minst och väldigt, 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 väldigt nära nu att bli Tommy Körbergs rättmätiga efterträdare. Absolut, kör nu. Och Gynning, avslutningsvis. Ja, alltså jag håller med mina kollegor, absolut. Jag tycker att du är en stilig man med en jättevacker röst och jag hoppas folket där hemma gillar dig också. Tack så mycket, Jörgen. Glenn, varför ska du vinna miljonen? Oj, det är så svårt. Jag tänker inte så mycket på den här miljonen faktiskt. Jag tycker bara det är så kul att vara här och sjunga. Ja. Och det är väl bra så, eller hur? Ja, det är det. Glenn Edell, applåder. Tack, Glenn.